måste det komma någon godisbit. Hej, är du en godisbit, höll jag på att jag säga. Jag hoppas det, jag hoppas verkligen. Jag är inte helt säker, om jag ska vara helt ärlig. För vi är ganska trötta, vi känner oss så här, vi är skit. Men jag kan tänka mig det, ni måste sitta här hela dagen. Nej, det har inte med det, det har med de som har varit här och sökt. Vi är lite så här, vi hittar ingenting, så att... Men jag hoppas att jag är någonting i alla fall. Ja, men det är bra. Jag tror att jag är någonting, så får vi se om det går bra. Vad heter du? Jag heter Adam Alskull. Jag är 17 år, jag bor i Täby. Jag hade tänkt att sjunga Break Even av The Script. Mm. Ja. Om det är okej så kan jag bara hitta min ton. Är det okej? Ja, gjorde det. Ja. Ja, super. Tack, vad schysst. Oh, I'm still alive, but I'm barely breathing. Just praying to God that I don't believe in. Oh, 'cause I got time while she got her freedom. And when a heart breaks, no, it don't break even. Her best days be some of my worst. Yeah, she finally met a man that's gonna put her first. Well, I'm wide awake, she's no trouble sleeping. And when a heart breaks, no, it don't break even. Oh, what am I gonna do when the best part of me was always you? And what am I supposed to say when I'm all chunked up and you're okay? Yeah, I'm falling to pieces. Yeah, I'm falling to pieces. Yeah, I'm falling to pieces. And when a heart breaks, no, it don't break even. Precis. Nu tog du min grej. Ja, jag gjorde den där. Jag gjorde den. Adam. Bagge ville vara med på ett hörn. Men sången är så pass bra att jag hoppas på att andra fixar sig och att vi får se en fin utveckling av dig. Så ja från mig. Ja, för mig är det solklart ja. Tack. Men du måste klara av att slappna av också. Ja. Men det får vi se mer av under slutaudition då, för jag säger också ja. Kolla, trevligt. Du har jättebra. En trevlig gång i Blenfors. Tack så jättemycket. Tack. Bra, nu vaknar vi här. Ja. Tack ska du ha. Mm. Bra jobbat, Adam. Ni kommer verkligen inte ångra det här. Nej, vi är säkra på. Hälsa familjen. Ha det bra. Vart ska du? Ja, absolut. Du blir alldeles lycklig som alldeles vint.